It is med meningen. Okej, som ni vet så är det Remis 40-årskalas. Och han har spelat i massa band genom åren. Och vi tänkte spela några de låtarna med hans band. Och Remis största band heter Afrets. Och har till Remis. Så vi tänkte att han kan få börja berätta lite om just det bandet. Sen ska vi spela en låt med Afrets. Det är den sämsta rön i manna minne. Vi ska spela Afrets. Kalle Backman, tydligen finns det någon låt som heter Sverige med Afrets, men den kommer inte att spela. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag var för inte Jens Nordén och bara spela typ trummor den här tiden. Han är ju alltid... Han är för full. Han är för full. Jens skrev... Kalle och vad heter han? Kristoffer ville att vi skulle spela med AC4 och då svarade Jens: jag tänkte vara superfull så det blir ingen spelning. Afrets var mitt första punkband. Vi startade 1987. Det är en del folk som inte var födda då. Varför ska vi spela den här låten? Ja. Det var den bästa låten. Det var den, okej. Det säger en hel del. Den heter Night of the Living Dead. Jag kommer inte ens ihåg när jag gick. Det är en jävla buskis. Jag har texten här borta. Jag fick ett sms av Jonas igår. De här texterna ska du kunna tills imorgon. Han bara, what? Vad är det jävla idioti? Bra Jonas! Det är introversion. Ta bort det där mellanspelet. Så första spelningen jag spelade onykter kan jag säga. Inte jätteonykter, men ändå lullig nog för att det ska räknas. Andra nu i kväll då? Nej, det är första nu. Det är första nu alltså. Så det kommer jag att göra att det är bättre. Nej, okej. Jävla fucker. Twittra den jävla skit nu! Kille, om det ska vara foton på det här så måste Kille synas bakgrunden, annars gills det fan inte. Kan du se min Instagram? Kille! Kom och ställa på poliserna! Sen då, avfresta ner. Då börjar du mitt band som heter Step Forward. Ja, men det låter Kalle i alla fall. Och... ja, du kan berätta om några roliga anekdoter om sig. Jag kan väl inte... Jo, det bästa med Step Forward är att... på första demon hade vi en gitarrist som hette Jonas Söderberg. Och så sparkade han för att han ville inte vara straight edge. Och sen rånade han Max tillsammans med Vargen. Och då hade de sagt före rånet så här att okej, men vi tar det lugnt. Jonas hade jobbat på Max. Och så var han sur och så kan han hämnas genom att råna Max. Och så sa de så här... ta det som bara lugnt, vi bara rånar Max. Och så glider de in på Max och så skriker Vargen: spread eagle, motherfucker. Tycker den som jobbar där. Det är den bästa Step Forward-historien tycker jag. Den låter heter Away. Away. Jag kommer inte ihåg alls hur det går. We'll be right back.
jubel på hela det. Yes. Oj. Det var jag som fuckade upp. Det är okej. Okay. Ja, sen efter det så... Efter step 4 så blev du refused. Men ja, vadå? Vadå? Ska vi inte köra? Ja, vi glömde GPK. Nej, så här är det. I GPK spelar jag bas. Jag tycker att det är fusk. Ja, men... Jag sjunger nu. Så här var det. Bille skulle komma hit som sjunger GPK, men han kunde inte. Så vi kör, jag vill se den här bröst med mig på sång. Det är spark i skallen. Är det spark i skallen? Ja, vad fan ska den då? Jag kan inte den låten här. Vad fan har du gjort? Inte vet jag, det gick så fort spark i skallen. Spark i skallen heter den här låten. Jag önskar jag kunde spela med sina bröst, jag kan inte den. Hur går den? Ah, fuck. Fuck the words over there. Ganska bra.